Tunga moln, mörka, tornar upp sig på den svenska befolkningens medvetandes himmel i den humanitära stormakten Sverige. Ingen gång har så många haft så få att tacka för så mycket elände. Det är onsdagen den 2 september 2020. Och minsann, nu är det dags. Det är dags för onsdagsmys. Ja, den självbildsrevision som vi har talat om i många år ska komma. Den är nu på väg att ta sin plats i den svenska befolkningens medvetande. Det finns inte så mycket kvar att välja på när det gäller självbedrägerivägar, utan verklighetens ljus knackar på dörren ordentligt och håller på att sparka in dörren med dörrkarmar och hela fadrullan. Och vi tror nog att det här som kommer nu kommer vara rätt så traumatiskt för många människor när det gäller sin syn på sig själva och samhället. Det är inte så mycket som är vad det har beskrivits att vara. Det mesta i ett sånt här system som bygger på förtroende bygger ju på någonting som i viss automatik inte är förankrat i verkligheten. Många saker har hänt under de senaste, låt säga, 120 åren eller det senaste seklet då, drygt. Och många av de här händelserna är inga av slumpen tillkomna händelser. Idag kan man sägas att det är en ära att bära titeln med att vara konspirationismens härförare. Tack, Kent Werne. Och det är väl någonstans så att det kommer inte vara lika ärofyllt att heta Kent Werne i vad som nu kommer. Visst, han har gjort en hel del för att hjälpa till och dra ögonen till den upplysning som vi bedriver. Det ska inte förnekas, men uppsåtet kan svårligen bedömas vara av godo för det allmännas medvetande. Så enkelt är det. Det finns ett otal med händelser som kommer att revideras grovt. Det är allt från Krygers frånfälla död, mordet på honom. Det är Dag Hammarskjöld, det är Anna Lind, det är Olof Palme, det är Estonia och så vidare. Det här är inga av slumpen tillkomna händelser. De bär samma omisskännliga prägel och dessutom samma omisskännliga nyttotagare. Det här kokar ihop. Omvärlden har klart för sig hur bilden ser ut. De måste dock spela korten i rätt ordning. Och det går många fattiga barn på Londons gator på grund av att deras föräldrar inte spelade trumf i tid. Och det gäller åt båda håll, alltså för sent eller för tidigt. Och sticken måste tas i rätt ordning. Det gäller att räkna korten här helt enkelt. Och det är många parallella förlopp som ägt rum. Det är många händelser som har skett sekventiellt som har koordinerats med andra förloppshändelser. Det här har skett genom en strategisk planering för att nå strategiska synergieffekter hela tiden. Vi har tagit det här många gånger och vi kommer att fortsätta ta det här, och vi måste säga först som sist att vi är djupt tacksamma för att ni hjälper till så bra som ni gör och följer YouTube-kanal och ber era vänner att prenumerera på den samma kanal och att ni bidrar på Swish och Patreon till den verksamhet som vi bedriver, och det är en förutsättning för att vi ska kunna hålla på i den omfattning vi gör nu, och det är jätteviktigt, tack. Och vidare för fördjupningar så är det tacksamt när ni följer karlnorberg.se bloggen och när ni använder sökfunktionerna, för det finns
hur mycket artiklar som helst sen, ja, vad är det nu, 2008 på den sidan. Och ja, det mesta är beskrivet fram och bak och ut och in, upp och ner. Och nu är det inte så mycket kvar. Det är mer så att säga, ja, ska vi säga, bokslutet som ska göras på allt det här som har varit. Och det är fortfarande, lustigt nog i det här landet, inga andra än vi som håller till runt den här kanalen och den här verksamheten som formulerar problemet som vi gör. Alla andra har av någon anledning en annan uppfattning om vad som utgör den grundläggande problemställningen eller problemformuleringen, om man så vill. Vi nämnde Anna Lindh och vi tog upp häromdagen att det är naturligtvis en gång så att hon uttryckte att Carl Bildt måste välja FN eller oljan. Nu var det ju inte så att FN var någonting att välja på. Det var rassligt redan från början med Trygve Lie och skapandet av Israel. Det var så jävla nedskitat som det gick moraliskt redan då. Och Dag Hammarskjöld hade väl vissa idéer om, så att säga, kolonialväldesverksamheten nere i Afrika. Och det var väl ingenting som, så att säga, Sullivan Cromwell med bröderna Dall skrattade så jävla högt åt i alla lägen. Och det här sitter ihop. Det är samma jävla underrättelsetjänstkollektiv och det är samma jävla CIA och så vidare. Det här går igen över historien. Det sitter ihop med kryptograf och det sitter ihop med kuppen i Chile. Det sitter ihop med, alltså, det är krig som varit i Mellanöstern med Israel då och arabvärlden och så vidare och så vidare. Det här är mycket, mycket, mycket vittförgrenat och djupgående. Och det är helt enkelt inte så mycket som har varit som vad det ser ut som. Och när det kokar ner ännu lite längre så kommer vi naturligtvis in på de delar av svenska staten och etablissemanget som har varit inblandade i de här grejerna. Och vi har sagt det några gånger och vi kan ta upp det först som sist här nu. Så Olof Palme, han, ja, han vände måhända en gång under galgen eller motsvarande och vände och försökte göra rätt då. Men från början så var det inte så helt säkert. Och hans, så att säga, familjära bakgrund och kopplingar gjorde ju, så att säga, möjligt att han kunde komma i den position han kom. Så är det också. Och det här är någonting som vi har, så att säga, ja, bombat sidorna med. Karlnorberg.se och Facebook-sidor och annat med under de sista veckorna. Och det är för att den här, så att säga, grunden, den måste man ha klart för sig. Det här är inget, så att säga, spel som bara blev så av slumpen. Det har funnits planering bakom det här hur länge som helst. Det här kommer man, efter ett tag när man har tittat på det här, kommer man se kopplingar. Alltså hur långt bak som helst med Roosevelt-familjen och så vidare. Långt bak ända till början på 1900-talet och så vidare. Och så, ja, framåt helt enkelt. Det här sitter ihop. Och de här människorna i det här etablissemanget, de har, så att säga, haft en globalistisk strävan eller global strävan hela tiden. Och det här går igen. Hela tiden. Det är inte så mycket att be för helt enkelt. Våra medier är naturligtvis inte så där våldsamt behjälpliga med att informera om tingens ordning i verkligheten. De har sitt ägardirektiv eller sina ägardirektiv. Och de går ut på att opinionsbilda. För precis som jag har sagt hur många gånger som helst, och vi ska säga det en gång till nu, så är det så här att har man opinionen med sig, då kan man göra vad som helst. Har man ingen opinion med sig, då kan man inte göra någonting i princip. Och det är viktigt att komma ihåg i det här läget. För precis som vi har sagt så skulle det komma att bli så, och det blev så, att den här typen av, ja, vad ska jag kalla det för, billig dramatik, den kommer naturligtvis att explodera. Och det har den gjort då naturligtvis i form av bomber och smällar och såna här grejer. Och de här, ja, vilseledande grejerna som finns nu regnar in också. Allt möjligt, alltså från Soros Brorsson och Chelsea Clinton och allt vad det här har varit för någonting.
till Gud vet vad. Det är alltså banala försök att misskreditera pianisten eller budbäraren eller vad man nu vill säga. Så skjut inte budbäraren alltså. Och därför får man så att säga dra öronen åt sig lite grann vad man knuffar ut för någonting i dagsläget. Men det gäller att hålla tungan i rätt mun då. Och inte sladdra mer än så in i helvete i alla lägen. Enkelt uttryckt. Och försöka hålla så att säga, kurs på vad man tror vanligtvis är nyttotagare av olika utvecklingsförlopp. För det kan man säga först som sist i det här läget nu. Att om man ser till vad det svenska politiska etablissemanget har torgfört sig för att vilja genomföra, så kan man ju säga så här att i någon mån så har de ju i princip misslyckats med allting under hela tiden. Det enda som vi kallt kan konstatera i den delen, det är att de har blivit bra mycket rikare på kuppen av alla de här misslyckandena. Armodet har ju inte precis krympt i så att säga, den exploaterade delen av världen. Och det svenska nyttotagandet har inte direkt minskat. Och vi har hela tiden gömt oss bakom kulisserna av att nej, men vi ger jättemycket bistånd. Den ekvationen är inte möjlig att missförstå längre. Nu kommer de här mörka molnen snart börja skicka ut blixtar och klart vitt ljus. Det är ljuset från verkligheten som kommer. Det kommer ingen kunna missa vad som framkommer i det ljuset. Det kommer bli helt uppenbart för alla att se. Det kommer bli helt uppenbart vad kulissen med Nordkorea har varit för någonting. Det kommer också bli uppenbart vilka roller, vilka har spelat i de sammanhangen. Det kommer att bli uppenbart vilka krafter som låg bakom den ryska revolutionen. Det kommer att bli uppenbart vem som har gjort vad, med vilket syfte. Det kommer att bli uppenbart vad det gäller det andra världskriget. Det kommer att bli uppenbart vad det gäller nazistkulissen och Hitlerprojektet. Allt sånt kommer att bli uppenbart, och då är det inte roligt att kalla sig för svensk. Och det här får ju till följd att de här ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna, om vi tar Expressens strategiska samarbetspartner CNN till exempel, de benämns ju nu på sina håll som Amerikas Bagdad Bob. Bagdad Bob, det var den här figuren som stod och i CNN bland annat då stod han. Och bara det måste få vem som helst att förstå att han stod där, just där, vid den tiden, av en anledning och inget annat. Så enkelt är det bara. Det var inte så att man släppte in honom av något annat skäl. Och när det gällde Irakkriget så var det naturligtvis så att den här så att säga, kraftsamlingen, den var enormt kostsam, och det som skulle ske, det måste ske. Irak skulle destabiliseras och då krävdes det en invasion. Punkt slut. Så enkelt var det. Ja. Och man sa att man var ute efter Saddam Hussein och hans söner. När man hade kraftsamlat och flyttat fram alla de här trupperna för att så att säga bedriva kinetisk militär verksamhet, alltså effektuera så att säga själva förloppet, då hade ju varje normalt tänkande irakisk general senast då lämnat ut Saddam Hussein, givetvis. Enda sättet att undvika det för, vi ska nu kalla de allierade krafterna som samverkar i det här då, men vi kan väl kalla det för USA då, sammanfattningsvis, fast det är den djupa staten i USA som ligger bakom den, och soldaterna, marken begriper ingenting av det där på det sättet. Det enda säkra sättet att förhindra att Saddam Hussein blir utlämnad för att tillmötesgå de här kraven som man säger sig ha, det är att kontrollera honom själv. Annars hade han blivit utlämnad. Helt säkert är det så. Det finns ingen möjlighet för något annat. Att de hittar en jordhåla förvirrad och damm, och att hela rättegången, eller så att säga,
Han hölls i fängsligt förvar under de former som han hölls i fängsligt förvar. Och att rättegången genomfördes på det sätt som den gjorde. Det var ingen slump. Såklart inte. Det gick ut på att hålla den offentliga myten vid liv och ingenting annat. Man måste vara riktigt svenskt spantad för att tro att det här är på något som helst annat sätt än så. Faktiskt. Och det här är någonting som vi står inför. Det är bara en av närmast oräkneliga antalet händelser som har varit. Och det här spiller naturligtvis in nu på hemmaplan. Vi måste ju, eller vi och vi ska jag inte säga, men den djupa staten eller så att säga den verkliga makten här i landet måste naturligtvis ha någon form av stabiliserande funktion. Och det är klart att det blir koranbränning. Det tror väl fan det. Och de hetska muslimerna gör massor med aggressiva verbala utfall och en hel del andra utfall också i de här sammanhangen. Och det är klart att den svenska befolkningen skriker, vi vill ha vattenkanoner, vi vill ha mera repressiva lagar, mer poliser. Såklart, det tror fan det. Ja, hur det nu egentligen ser ut på, eller till sin grund, det är väl inte sådär jävla svårt. Man kan säga att när Mecca och Medina har kvinnliga representanter i styrelserna för de platserna, ja, då kan man säga att den sunnisekteristiska extremismen i alla fall inte jävligt lika påtaglig som den var tidigare i Saudiarabien, som ska vara källan till det här då. Och den verkar mer påtaglig i Sverige. Om man då lägger till att den sunnisekteristiska extremismen är en konstruktion av dåtida City of London i början på 1920-talet, och City of Londons kopplingar till Sverige och den politiska eller så att säga makteliten här i landet då, och det är en och samma globalistfamilj då också, så det är samma och lika bara att det här händer som det händer här, medan samtidigt det sekulariseras i Saudiarabien. Det säger lite om var vi befinner oss i det här. Och det är minsann inte det enda perspektiv ur vilket det mönstret framträder allt mer tydligt. Man behöver inte vara ett dugg orolig för att inte det här ska hamna mellan hammaren och städet. Det kommer att göra det. Alldeles säkert. Det gäller tonen naturligtvis. Därför på sina håll. Och när Förenade Arabemiratet skriver på så att säga, ett dekret om att avsluta att bojkotta Israel. Och gynna den här freden i Mellanöstern som Donald Trump skapar. Då blir det inte så roligt. Naturligtvis. Det är ju inte bra. Benjamin Netanyahu, han har ju uttryckligen själv sagt så här att nej, här i Israel så har vi ingenting som kallas demokrati. Det har vi aldrig haft. Här har vi den djupa staten som bestämmer. Och han menar vad han säger. Helt säkert. Han misstar sig inte i den meningen. Den djupa staten litar inte på de här utbytbara politikerna på det sättet. Det är liksom, det är som det är. Förtroende är bra, men kontroll är bra. Mycket bättre om man ska behålla makten. Så är det bara. Och det här går tillbaka som vanligt, längre bak i tiden. Och vi här i Sverige har alltså pysslat med verksamhet som sträcker sig ifrån, ja, Japan, Kina och hela varvet runt. Vi har fingrarna med överallt i över 100 år. Och det här är ingenting man bara inget mönster man bara bryter så där. Och därför tar det ändå så att säga en ganska lång tid. Nu kan vi ju se i omvärlden att så att säga händelseförloppen klingar av, och det är fast det samtidigt tornar upp sig så här spänningen. Molnen hopas och spänningen i molnen ökar.
Och det kommer bli urladdning i form av blixtar. Så är det. Och om vi tittar bakåt över tid så ser vi att det här har uttryckts till exempel av Vladimir Putin. Vill ni rota i, eller vill man rota i andra världskriget, så fine liksom. Rota i Sankt Petersburg, rota i det, rota i det ena och andra. Men vi ska också rota i en rad andra saker. Och där finns det ryska arkiv. Helt säkert. Mycket. Det finns andra underrättelsetjänster som också har arkiv. Som också motverkar den djupa staten. Det finns inte en möjlighet i hela helvetet att den djupa staten går klar med det här nu. Det är helt enkelt slut. Så är det bara. Det svenska systemet kan man säga är en manifestation av de här jävla dumheterna och den galenskap som har förevarit. Och det här är någonting som omvärlden har börjat upptäcka ordentligt. Man har från rysk sida till exempel, då drar man exempel som när svenska forskare har kommit på att man kan, så att säga, genom att ha sådana här googles på sig, kan man förändra, så att säga, upplevelsen av sig själv genom att få den bild som andra skulle ha. Man ser sig själv i den där bilden och så vidare. Och det är ju så att säga skrivet med en ganska subtil kontext och ganska små bokstäver i det kontextuella innehållet alltså. Och det krävs nu att människor ändå börjar försöka förstå vad som faktiskt står emellan raderna. Det kommer vi tillbaka till lite senare, för svenska medier förstår också det här, och de har ju så att säga varit en ganska så kan vi säga kvalificerad spelare på den banan när man ska säga formatera det, så att säga, psykosociala dispositioner i den svenska befolkningen. De har väl lagt ner mycket tid på den sociala ingenjörskonsten, alltså för all del, tro ingenting annat alltså. Och det är därför kärlen sitter så här djupt här i Nord. Det är så. Och det kan ju låta lite, mulet sådär. Men nu är det mulet på gång. Och men efter mörka moln och sånt så kommer det naturligtvis sol. Och det är dit vi siktar. Och det kommer att bli bra. Och alla är, eller jättemånga är jätteduktiga. Och det är jätteroligt att se faktiskt den här utvecklingen som sker. Och om vi kan säga så här, att Olof Palmes familj kommer att komma i ljuset av verkligheten i en mycket, mycket, mycket större omfattning än vad folk har förstått. Även om folk har börjat förstå att det här med Thule och Thule-sällskapet, Thulehuset och så vidare, Thulebasen på Grönland och allt det här. Det går liksom som en slags röd tråd också. Det här Thule är ett sånt ord som, ett namn som man faktiskt ska ha jakt på när man ser det. Och se, vad är det där för någonting? Och så får man rota lite. Det är bara att googla och sen försöka knyta ihop de lösa ändarna så att man förstår hur det här sitter ihop. Och det är inte så att säga några små kluster det här vi pratar om. Och det sitter intimt sammankopplat med telekominfrastruktur, datorer, spionverksamhet, underrättelsetjänster och så vidare och så vidare. Och som jag sagt många, många gånger också, så är det så att det finns inget utrikesdepartement på jorden som klarar sig utan en underrättelsetjänst, och det finns ingen underrättelsetjänst som klarar sig utan en telekominfrastruktur. Och på stora delar av planeten så har det alltså varit samma part som har kontrollerat telekominfrastrukturen i, sen i början på 1900-talet i princip. Och det har fört med sig en utveckling som har lett oss till den situation vi är idag. Och om man dessutom lägger till då att man inte till något precis obetydliga delar även kontrollerar då kraftförsörjningen i de här länderna och har ett icke ringa inflytande på reglerna för banksystemet och bankerna, då blir det vad det blir helt enkelt. Och precis som hädangångne John McCain sa då i ett sällsynt anfall av sanningsenlighet, så sa han så här, att det här
NVO eller Nya världsordningen, den infördes 1946. Och det är precis så det var. Det är ingenting annat. 45-46, där vid Bretton Woods, ja, då var det vad det var. Och det är naturligtvis lustigt att se att samma figurer som förekommer i de sammanhangen förekommer i alla de här andra sammanhangen med de saker vi räknar upp med telekominfrastruktur, spioneri, underrättelsetjänster och så vidare. Det är samma figurer hela tiden som går igen. Och ja, det är ju liksom ingen slump. Det är inte som på Åsa-Nisse-filmerna eller i Åsa-Nisse-filmerna. Att i Sjökvisten blir en annan person bara för att han byter keps. Det kan man säga så här, det är ju lite hånfullt mot den svenska befolkningen att göra en sån grej på film. Och svenska folket skrattar åt det. Och förstår inte att det är de själva som är liksom så här, ja, utsatta för löjet. Det är ju så illa det är. Folk förstod inte helt enkelt. Och stora delar av befolkningen förstår fortfarande inte. Helt enkelt. Och då ska vi faktiskt slå ett slag för en film som ni kan titta på, tycker jag. Det är den här nya Åsa-Nisse, eller nya, den senaste Åsa-Nisse med Kjell Bergqvist. Och för er som följer den här sidan men ändå inte har sett den här filmen, eller kanske har sett den men tyckte den var helt värdelös, vilket de flesta som såg den första gången tycker naturligtvis. Undertecknaren var inte överdrivet förtjust, även jag tyckte den hade nog en hel del poänger sådär, men ja, det var lite töntigt. Men skitsamma alltså. Andra gången så är den i alla fall klart sevärd, om man uttrycker det som så. Det är, ja, det är Bullerby-syndromet i ett jävla nötskal helt enkelt. Det finns nämligen ett sånt också. Och det borde ju någonstans med andra ögonen och öronen åt sig, och ögonen också kanske då, när vi kan konstatera att man i utlandet, utomlands, har en massa olika syndrom för att beteckna Sverige. Det borde få folk lite misstänksamma så här. Hur kommer det här? Är vi verkligen helt rätt på bollen? Och om liksom de snackar om att vi har syndrom. Det verkar ju konstigt. Ja. Och ett syndrom som vi har, det har vi i alla fall helt säkert grundat på den svenska byråkratin. Stockholmsbyråkratin. Ja. Och ekonomi och plånbok, det är ju viktigast som finns för en svensk. Och den i sin tur grundar sig på Stockholmsskolan i nationalekonomi. Det är ju som sagt vad det är. John Maynard Keynes är ju naturligtvis försedd med ett Nobelpris. Såklart. Tror någon det? Och ja, det är mycket av det här som vi går igenom som är väldigt, så att säga, det är både djupt och brett, och det går liksom inte att ta, det blir, varje sån artikel skulle ta ett helt sånt här mys. Och så mysigt ska vi väl inte ha. Vi kan väl säga så här att när rikspolischefen, för detta säkerhetspolischefen då, går ut och vädjar till befolkningen att de måste stå bakom polisen. Ja, då upplever han ju uppenbarligen att det är i vart fall inte någonting som befolkningen gör i en för stor omfattning. Han hade inte skrivit så. Då hade han väl tackat för något de gör åtminstone då. Det är något han upplever att det här måste vi på något vis trigga fram. Och frågan är så jävla dumt, så man undrar ju egentligen hur fan de tänkte där. Om det här är liksom gjort för att rasera förtroendet för hela skiten. Ja, oavsett hur det är med den saken, så hade det väl varit kanske mer klädsamt om man hade skrivit så här. Att nu gäller det verkligen att polisen agerar och uppträder på ett sätt som skapar förtroende. Och som gör att allmänheten ställer upp bakom polisen. Det hade varit mer, så att säga, om alla tyckte polisen gjorde jättebra saker hela tiden. Och som de identifierar kan vara bra för samhället. Då hade det inte varit, det hade inte varit en diskussion. Då hade det bara varit så. Och ja, man kan säga så här att om man vill ha liksom någon form av schism då mellan samhället och polisen, då kanske man ska till exempel, ja, vad ska man säga, om polisen begår allvarliga brott då, eller om man ska kalla det för, mot så att säga människor som har handikapp till exempel, då är det ju helt självklart att när medierna pumpar upp det,
så blir befolkningens inställning till polisen negativ. Det här är ju ingenting som inte de begriper, de här opinionsbildningsstrategerna. Det är klart de fattar det. Och tidningarna har sina ägardirektiv. Det är inget annat. Det här är inte konstigt, det är inte svårt eller någonting, det bara är. Och ingenting annat. Det är inte så att de sitter och gissar. Inte då. Den här idén med att det här skulle vara någonting annat, det är en svensk idé, tror jag, som har levt kvar. Det är nog inte så många befolkningar på den här planeten som fortfarande, trots allt som har förevarit, har ett så stort förtroende för den svenska statsmakten som den här befolkningen har. Det är tyvärr så, måste vi säga, och det måste vi få ett slut på, helt enkelt. Det här går alltså inte att de sitter och blåljuger och direkt uttrycker vansinnigheter, helt enkelt, och sen går det klart i alla fall. För de som kommer betala för de här dumheterna till slut, det är befolkningen. Det lilla det innebär att de här människorna blir lagförda för sina dumheter, det är vad det är bara. Det är trots allt inte prinsen av dårar som är problemet. Det är befolkningen som sätter dit honom som är problemet. Så är det. Och det måste befolkningen tänka på nu. Det går inte att strunta i allting och tro att det är någon annan som fixar det här. Visserligen, vi begriper ingenting av vad det är de ska fixa, men ja, det får väl bli bra ändå då. Jag vill i alla fall kolla på fotboll. Och så vidare. Det duger inte längre. Det kommer inte att duga. Helt enkelt. Och ja, det är naturligtvis så med, vi har ju Antifa och vad det innebär. Det finns svenskar inblandade bakom. Det är amerikanska Antifa förstås då då. Och det är ju inte så att Antifa inte kommunicerar med varandra internationellt. Det ser vi till exempel när det är tillställningar nere i Tyskland. Och utan att för den skulle ta upp den händelsen igen, så är det ju så att i USA och i den amerikanska statsförvaltningen gör man alltså den bedömningen att den amerikanska Antifa-delen där koordineras på något sätt ifrån Europa. Och i Europa då så har man en idé om att i alla fall på några polisiära håll, den stora delen naturligtvis, de gör som de blir åtsagda. De lyder bara order. De har en idé om att det här på något sätt koordineras från Sverige. Att Greta finns i Sverige och att Malena Ernman och pappa Thunberg där springer omkring i AFA-tröjor. Det är ju vad det är naturligtvis. Om ni förstår ungefär hur det här mönstret börjar se ut för er nu. Och naturligtvis då så blir ju då bara mer och mer yvigt i USA när det gäller Antifa. Vad ska en stackars flicka göra? Ja, de har inte så mycket andra val nu. Det är vad som står till buds. Och naturligtvis igen då, det är mycket naturligtvis var mycket som är rätt självklart, men vi tar det i alla fall. När Irakkriget började så var ju syftet mångdelat naturligtvis. Det är alltid det. Det är aldrig bara en sak. Och dessutom har den här mångdelade, det här mångdelade syftet den fördelen att de som börjar upptäcka att det är något lurt med det här, de kommer garanterat hamna i den situationen och den diskussionen med andra som ser att det är något annat som är problemet. Och de kommer ingen av de parterna kommer tycka liksom att deras del är också en del av den andra delen. Så kommer det inte vara, utan de kommer istället tjafsa om att deras del är den grejen liksom. Det blir liksom jätte, så diskussionen till exempel med 9-11, det handlar om det var kärnladdningar som detonerades eller om det var ett annat sprängämne. Alltså halva det här gänget som har fattat att det här är en blåsning, halva det gänget stod på ena sidan och andra stod på andra sidan och så tjafsar de vilket sprängmedel det var. Det var inte det att någon sprängde skiten längre, det försvinner i bruset helt enkelt. Och det är naturligtvis, det är ett av, så att säga, det är lite av fundamenta
när den djupa staten gör såna här insatser. Se till att splittra den opposition som börjar ifrågasätta det här. Självklart. Ta två saker man har nytta av istället. Det är värt en hel del. Man slipper få alla enade på ett spår. Det är jättesäkert så att det är gängse modus operandi i det här alltså. Det är ett gängse, alltså standardförfarande helt enkelt. Det får inte ske med bara en, så att säga, möjlig väg. Det måste finnas många vägar att ta i resonemanget. Det är för att slippa, så att säga, att alla jagar. Uppbådet blir enat. I Irak fanns det alltså ett otal olika syften bakom den här invasionen. Inte ett. Inte två, tre, fyra. Det var flera stycken. Och men utan att fördjupa oss i det, så Donald Trump förstår det här helt säkert. Klockrent förstår han det här. Och nu skär han ner truppnärvaron ännu mer. Hela kaoset i Mellanöstern med ISIS och så vidare administreras alltså från den Green Zone där den amerikanska ambassaden ligger, alltså världens största ambassadbyggnad, som har ett fullkomligt häpnadsväckande record, alltså, eller en register, när det gäller att skicka saker hit och dit. Och det är inte små och lätta saker man skickar. Det lär vara den moderna historiens mest ruttna diplomatverksamhet, garanterat, helt säkert. Att Sverige självklart har observatörer i Irak, det behöver vi inte, eller instruktörer till och med, det behöver vi liksom inte diskutera mer i det här. Vi skulle väl kunna säga att när det gäller Irak så kommer det att lugna ner sig betydligt när den amerikanska truppnärvaron minskar. Dock naturligtvis blir det samma sak igen då som överallt annars, att det blir flammor här och var. Ja, och så vidare. Och det här kommer ju naturligtvis ner till då att, ja, det har varit inbördeskrig i alla de här. Jo, vi har ju varit då i de här länderna, det, man säger ju det. Och det blir inbördeskrig här i Sverige, säger man då. Det kan bli det, och en del grejer, det kan inte bli det, och så skriver man sig tvärtom för att folk ska tro att det kan bli det. Och så vidare. Det är ju en sån grej som utrikespolitiska talespersoner i Moderata samlingspartin kan ägna sig åt. Alltså det är sån jävla tvärbuskis. Och lite fundament i de här grejerna, lite som så här grundläggande militära termer och så att säga definitionen av militära termer. Och det är ju en ganska bra grej med militära termer på det sättet att de är ju gjorda för att inte skapa missförstånd. Och för att dra en, så att säga, historisk parallell till det kan man säga Napoleons framgångar. De byggde ju till väldigt stor del på att han hade en tryckpress med sig, va? Det vill säga ordrarna blev likadana som alla fick. Det blev inte en massa utrymme för misstolkningar och skönsmässighet. Det är en ganska bra grej med militär verksamhet på det sättet. Och ett inbördeskrig då, det är ju någonting som måste ha minst två trovärdiga parter som kan samordna attacker och defensiva operationer på minst regional skala. Det vill säga, det måste finnas en viss nivå på förbandstyper, om man uttrycker det som så då. Även om det rör sig om miliser eller paramilitära enheter då. Så är det så att det, om vi tar då Hudiksvall och Sundsvall till exempel då, så kan man säga så här att här rör sig om man, varje part bör ju ha något tusental personer i vart fall, så att säga, som ja, samordnas i ja, attacker eller defensiva eller försvarsstrid då, alltså fördröjning och såna här grejer. Och det här innebär ju någonstans att det är klart att då krävs det koordination givetvis, va? Och det krävs sambandsfunktioner och så vidare i det här för att kunna koordinera så här många människor. Och det krävs naturligtvis en planläggning, det krävs en underhållssida för att bedriva den här typen av verksamhet. Det här som, när folk säger att det ska bli inbördeskrig, då är det precis lika, det är mindre trovärdigt än att det blir kärnvapenkrig.
helt enkelt. Det kan inte bli kärnvapenkrig heller, för det finns liksom ingen strategisk operativ militär nytta med den typen av krig. Det finns ju liksom inte. Det är ju trams rakt av. Ja, och det här är samma sak med den här inbördeskrigfrågan. Om vi säger då att 1000 människor i, ja, låt säga Hudiksvall då, väljer att anfalla Sundsvall. Jaha. Då ska de alltså slå och ta terräng. Ja. Och sen ska de då hålla den här ytan till någon, eller av någon anledning och så vidare. Men vad är det här för någonting? Alltså man säger sådär, ja, alltså fria kriget är ju möjligtvis någonting som skulle kunna tänkas hypotetiskt inträffa då. Men det är ju, består ju i princip att det är ju ett gäng banditer som slår sig ihop i ett litet antal, det är ju inte så många människor precis alltså. Ja, och sen åker runt och röjer liksom och plundrar lite. Men jag menar, det tar ju inte så lång tid innan, så att säga, de som inte har lust att åka runt och plundra sig kommer att organisera sig och mobilisera för att sätta stopp för det här skiten. Så jag menar, det är ju alltid, om man tittar historiskt, om man tar Restjugoslavien och såna här grejer då, att, och det är naturligtvis sånt, de är ju dessutom de här rövarbanden och serbiska tigrarna och Märkan och det här, eller Aidid i Afrika, alltså de här krigsherrarna då, de är ju understödda hela tiden, har ju varit det av den djupa staten, för att det inte ska ta slut på en gång. Annars tar det slut på en gång. Det blir en räd och sen har den spritts att det här blev så här. Ja, och sen kommer det att vara försåtminerat ta med fan överallt där de där människorna, eller dårarna, kan tänkas komma. Och så att säga, den här typen av uppfattning, att man tror att det här är möjliga förlopp, det är ju skräckporr alltså. Det finns ingen möjlighet. Oh, det kommer komma ett gäng muslimer. Okej. Men alltså, det må ju vara att polisen är värdelös, men man kan säga så här, ett pansarskyttekompani klarar av varenda beväpnad smågangster i hela Sverige på mindre än en timme. Om det skulle visa sig så behövas. Det är liksom ingen fråga, om man säger det där. Det är en icke-fråga helt enkelt. Och att det här ändå förekommer i så stor omfattning, det är som sagt en del av det här att det ska spridas rök och spegelspår nu. För att folk ska vara rädda och låta bli och så att säga kommunicera vad som egentligen är problemet. Och det här är naturligtvis jättepinsamt. Och vi, ja, så att säga, naturligtvis kommer de här jävla åsnerna då också in som säger att det ska vara vapen hela tiden, jävla vapenfetischister. Det är lite signifikativt, det är ju det att folk som har lite militär bildning väldigt sällan är vapenfetischister, annat möjligtvis än i unga år. Sen börjar man så att säga, även där då i de leden, så inser man ju att nej, fan, det här är lite konstigt alltså. Och så vidare. Och där är det ju så här att man säger USA till exempel, och det är ju inte några SEALs liksom som håller på och säger saker. Så är det ju inte. Ja, det är ju andra typer av människor som säger då att vapen skyddar folket från tyranni. Och det stämmer ju liksom inte för ett jävla öre det heller. Naturligtvis inte. Det är ju som inte, det finns ju inte på ens karta alltså. I verkligheten alltså, tyranner då, om man ska säga att det är någon sån tyrann som finns, då kan man vara helt säker på att han skaffar sig reguljära enheter med utbildning. Det är bara så alltså. Ja, och de kan göra köttfärs av varenda beväpnad civil hur enkelt som helst. Det är bara så alltså. Jag menar, det fungerar inte på det sätt som folk i allmänhet tror, att om man nu tittar på situationen i Donetsk och Lugansk då till exempel, när det gäller den militära verksamheten, så vad är det för någonting som sker egentligen? Alltså, det är inte folk som går på gatan och skjuter på varandra med pistol alltså. Det är inte så det ser ut alltså. Det är någonting som kallas för indirekt eld. Det är någonting som skjuts från en plats man inte kan se. Man kan knappt höra den ens, så långt bort ligger den.
Och sen kommer en stor jävla granat på typ 15 centimeters diameter nedrullande. Och dessutom kommer den aldrig ensam heller. Det kommer en hel skock med sådana där. Och de gör helvetes massa splitter som river och trasar sönder precis allting ifrån byggnader till bilar till människor till jag vet inte var liksom. Det fungerar inte riktigt som på film, helt enkelt. Det blir sopor kvar av allt när det pågår artilleriskjutning. Det är där det ligger. Små gangster som är pistol gör sig icke besvär, helt enkelt. Det kommer finnas folk i terrängen som har avståndsinstrument och laser som mäter in de här jävla granaterna som dessutom är självstyrande. Alltså så länge du är belyst av den här och är mållåst, då är det bara som det är, helt enkelt. Det finns inget annat. Så det här är ju liksom sådana myter som florerar för vad som kan hända och inträffa. Och om det här ändå händer och inträffar, då kan man vara helt säker på så här. Då finns det statlig inverkan på det här. Annars kan det inte inträffa. Det är bara så. Det är ungefär som samma fantastiska grej att polisen inte kan gripa lite knarkhandlare. Eller det ena med det andra. Nu kan de börja kunna göra det. Men det är uppenbarligen inte kunnat lika bra i lika bra omfattning tidigare. Det är ju märkligt. De kan avlyssna allting. De kan känna igen folk med biometriska funktioner. Men det där är mycket svårt att klara sig undan. Sen visar det sig naturligtvis ändå att de här gängen då, eller knarkhandlarna, har haft telefoner eller kommunikationsutrustning som varit sådär undantagen från ja, den gängse behandlingen, om vi säger som så. Och det är naturligtvis ett skäl. Så är det. Det finns stater inblandade. Helt enkelt. Den djupa staten finns på nästan alla platser på jorden, i alla länder helt enkelt. Och ja, det är ju naturligtvis svårt att kommentera det här med Malmö utan att bli syrlig och ja, småelakt och sådär. Det är det ju faktiskt. Men det är faktiskt så att väldigt många människor har börjat fatta det här, att de tycker det ser konstigt ut när det kommer två danskar och börjar elda koranböcker, alltså det är, jag vet inte. Nej, det är liksom, folk fattar att det här är faktiskt inte helt seriöst. Och man kan väl säga så här att när det är så oseriöst så är det ju förvånande att se att till exempel Judiska rådet väljer att uttala sig på det sätt som de gör. Det blir ju liksom lite osnyggt, om man säger som så. Det innebär att jättemånga som ser att det här är en bluff kommer också se att de här försöker slå mynt av det här. Det är uppenbart falskt och de försöker ändå använda det för att gynna sin egen sak och sig själva. Det där är inte helt lyckat. Och jag tycker det vore tacksamt om ja, de här som kallar sig judar då tog den här frågan till exempel i Malmö på ett något mer seriöst sätt. Och ja, så att säga, lite mer på ett lite mer vuxet sätt helt enkelt. Den här typen av jävla avarter till beteende, det ska inte tolereras. Det är individer som begår de här handlingarna, det är inga andra. Det är ingen ism, det är ingen religion eller någonting. Det är bara så. Dåligt beteende begås av individer, punkt slut. Att försöka så att säga, göra det här till något annat, det är moraliskt tvivelaktigt eller intellektuellt ohedligt, skulle man väl kunna säga. Och vi kan väl säga så här att vi har ju munblöjetider här i den humanitära stormakten naturligtvis, för att sila skitsnacket om inte annat. Och ja, det är naturligtvis bra om vi vaccinera oss ordentligt. I USA framkommer det då naturligtvis att forskningen för mycket av vaccinerna i USA har bedrivits med aborterade foster, och vi behöver väl inte tillägga då att en så att säga stor spelare på fosterhandelsmarknaden
är naturligtvis då Planned Parenthood, där Margaret Sanger är grundare och där Hillary Clinton har henne som idol. Hillary Clinton är alltså den som får bidrag av stora delar av det svenska etablissemanget och ingår i duon med George Soros och gör det här till det mest Clinton-Soros-lojala landet på jorden. Ja, och så vidare, så vidare, så vidare. Det, men det där har ni hört, så det behöver vi inte tjata så mycket mer om helt enkelt. När vi kommer till Ryssland i det här då, så är det ju som jag sagt när det gäller det här med Navalny och hans förgiftning till exempel, och då hade vi den här tacksamma italienska professorn, eller som så här, kom fram till att ja, han har ju lyssnat på mysklippen såklart, det är därför han har räknat ut det här, det är annars han hade kunnat räkna ut det själv, eftersom vi ligger så långt före intellektuellt, före alla andra människor. Lite mindre drygt sagt eller sarkastiskt sagt, så ja, tackar vi i alla fall för att han, italienska professorn, kom fram till samma sak som vi säger, att det ligger liksom ingen stor opinionsbildningsmässig fördel för Vladimir Putin i att göra Navalny till någon jävla martyr alltså. Det finns ju inte på en karta. Så dum finns det inte en enda opinionsbildningsstrateg i hela Ryssland som är. Inte en chans. Och ja, han är ju så att säga en politisk obetydlig figur. Eller för att inte säga politiskt död. Och vem som därmed skulle tänkas tjäna på att han blev en glänsande martyr med hjälp av medierna. Ja, om man nu inte klarar av att räkna ut det. Och det är som sagt det här med att ha möten med Carl Bildt i de här sammanhangen. Det är vad det är, kort sagt. När tiden går dithän så kommer vi naturligtvis märka att det här blir vad det blir. Och innan det blev söndag så uttryckte sig Carl Bildt, som han som träffade Navalny. Det är som sagt, det är inte så där jävla många människor här handlar om, så. Ja, men han tyckte i alla fall att det var en mycket kritisk dag i söndags. Nu skulle det hända grejer minsann. Och ja, det är som det är. Det har ju hänt vad som har hänt, det vill säga ingenting. Och det kommer naturligtvis bli så, eller det blev ju så också sen, att det här gick ju, vad ska jag säga, andra parter ut med att tala om vad det var för någonting. Hur de såg på saken. Carl Bildt, han såg på saken så här, att det var, ja, det blir kritiskt det här på söndag och regimen kommer försöka stoppa de här demonstrationerna och jaha. Ja. Det blev väl kanske inte så mycket demonstrerat då, eller? Var det, och var det många gripna, eller vad hände det något då? Varför var det inga rapporter om de här tumulten när de har försökt hålla de här demonstrationerna då? För det var ju inte så mycket. Nej. Och det är alltså samma Carl Bildt igen då, naturligtvis. Och han har varit med länge och det är väl inte så där skitseriöst om vi säger som så. Han kommer naturligtvis hamna rätt rassligt till här vad det lider. Helt bombis. Och det här är naturligtvis för hans vidkommande ett stort problem med amerikanska underrättelsetjänsterna och CIA. Enormt stort problem skulle jag vilja påstå. Och det här accentueras eller görs tydligt nu av den här DNI, alltså Director of National Intelligence, John Ratcliffe. Han går helt enkelt ut och säger öppet att han koordinerar med John Durham då angående att deklassificera olika dokument. Det i sin tur innebär att det här har med John Durhams utredning som pågår att göra. Alltså, han koordinerar med honom och han har en pågående utredning. Så enkelt är det. Så vi kan vara alldeles säkra på att det kommer mera. Vi kan också vara alldeles säkra på att Carl Bildt och amerikanska utrikesdepartementet under Hillary Clinton finns med i de här utredningarna. Till exempel så kommer vi ihåg när Open Society hackades och mejlen kom fram då via WikiLeaks att George Soros föreslog han så naturligtvis till Hillary Clinton och Investors vägnar
att skicka Carl Bildt till Albanien, alltså gamla restjugoslavien där nere då, helt enkelt. Och så är vi tillbaka och knutit ihop den vägen också. Och ja, det är väl inte sådär jättesvårt att se vad som kommer hända. Frågan är alltså om FBI överhuvudtaget hade ett ordentligt predikat för att inleda en kontraspionageutredning. Det är frågan som Durham tittar på. Och har de det inte, ja, då är det ju som det är, helt enkelt. Och som sagt, det är inte sådär jävla enkelt att säga vad som ska bli kvar av underrättelsetjänstkollektivet. Det är ju så att säga korrumperat ända ifrån balkarna i bygget, så att säga. Det är ju inte gjort på något annat sätt. Och för att glädja då Antifa, de här som konfirmerar då Homeland Security-chefen då, han är ju en ställis som är en ställföreträdare alltså fortfarande i det här, och det kan ju möjligen behövas att ha den här organisationen ganska löst hållen och samtidigt som man kontrollerar den för att kunna göra snabba förändringar av stor omfattning. För det är klart att om man håller på så länge som det har gjorts i USA, så har det naturligtvis hunnit bli rätt skitigt på insidan. Det ska man inte sticka under stol. Men hur som helst så konfirmerar han i alla fall att Antifa uppfyller alla standarder för att bli klassad som en inrikes terroristorganisation. Och det i sin tur kommer naturligtvis få medföra massa saker för så här, de här kopplingarna, att de verkar över gränser. Sådär. En detalj som är lite lustig, det är när man googlar antifa.com, så kommer man då till Kamala Harris och Biden då. Och historiken bakom den här sidan är naturligtvis lite märklig. Men det har tydligen varit Antifa från början i alla fall, sen när det sedermera upphört, det är någon hackare som har skaffat sig den här då. Och, men någonstans i botten finns det namn på det här som faktiskt tillhör Antifa. Och ja, man kan väl säga att vi skulle i vart fall inte, som har hållit på lite med sånt där, eller det här, vi skulle i alla fall inte bli jätteförvånade om det finns svenska kopplingar till de här namnen på ett eller annat sätt. Det gäller bara att få fram namnen och sen rota efter kopplingarna, helt enkelt. Vi tar situationen i Mellanöstern ytterligare för att bevisa eller belägga att det här är ju samma, så att säga, problem hela tiden man kommer tillbaka till. Och där gör man ju så här att Förenade Arabemiraten då och Israel planerar att göra då, så att säga, en plattform för underrättelsetjänsterna, en gemensam sån. Och vad har då de här gemensamt egentligen då, förutom att de har fiender mer eller mindre tidigare? Ja, det kan man ju säga så här. När det gäller underrättelsetjänster så är de alltså narkotiskt beroende av telekominfrastruktur. Och man kan säga så här att när det gäller till exempel signalspaning och telekrigföring, så är Förenade Arabemiratens kompetens eller förmåga, den är hög. Och den teknologiska delen av den förmågan, den är köpt. Den är köpt från Sverige, helt enkelt. När det gäller BSEC då, det ledande israeliska telekomföretaget, så köper det företaget köper kärnteknologin från Ericsson också. Och om det nu är så att Benjamin Netanyahu säger att i det här landet så har vi inte haft demokratin och här styr den djupa staten, att inte djupa staten skulle vara inblandad i telekominfrastrukturen, det är helt enkelt inte tänkbart. Det är bara så. Så det som ska elimineras med den här plattformen, det är en och samma sak. Det är en och samma faktor som måste ut ur ekvationen, punkt slut. Det är inget annat. Det är bara så och inte på något annat sätt. Helt enkelt. Här i Sverige så har vi munblöjedags och som sagt, Ben Garrison, amerikansk serietecknare, han har tagit fasta på det där. Och vi, ja, det var bara för att inte Johanna Joe skulle hinna före i den delen. Det är vi helt säkra på faktiskt. Och ja, vi kan väl säga att
när det här lilla men skarpa landet då som Donald Trump pratar om allt mer kommer i ljuset av verkligheten, så måste man ställa sig frågan också då sådär. Vem är det som säger till Investor? Wallenberg alltså. Vad de ska göra. Finns det någon som gör det? Och på vilka grunder då? Hur kan de göra det om Wallenberg vet att de ska säga åt liksom, och så vidare och så vidare och så vidare? Vem kan göra en affär utan att det här kommer fram innan? Då ska man i ljuset av att kryptografaffären är inte så gammal. Den är från februari i år. Och där har man alltså lyssnat på alla diplomater. Över hela jorden i princip. Och dessutom så hade ju Sovjetunionen kryptografmaskiner. Så de kunde också lyssna. Och lösa det här. Om de hade tillgång till linjerna, det hade de säkert. Av någon anledning. Det har alltid gått ut på att spela båda sidor. Och behöver man byta ut någonting, ja, då låter man den svagare. För man stödjer alltid den svagare sidan så mycket att den inte vinner. Och sen, om man behöver byta ut den sittande sidan, då byter man bara helt enkelt genom att ge den mer stöd, den svagare sidan alltså, så att den vinner. Och sen konstruerar man en ny kuliss som opposition. För att ingjuta hopp i massorna om att det finns faktiskt en möjlighet att förändra någonting här. Det finns det inte alls. Och det har aldrig funnits. Det har inte funnits med kommunismen. Det har inte funnits med någon annanstans eller någonting. Någonsin. Överhuvudtaget. Det har alltid varit samma. Och det här kommer att komma fram nu. Det är inga små saker. Det är stora saker. Det är omvälvande saker. Och många som har varit historieprofessorer och sådär. Sådana som Dick Harrison och sådär. Speciellt. De kommer att befinna sig. De kommer att få svara på frågan. Hur fan kommer det så att du missar allt det här? Det är du som ska vara bäst på det här. Men du har missat allt här. Och ja, han får väl, jag skrev till honom en gång och frågade hur det var med den här, ja, pyramiderna i turkiska bergen och sådär. Och ja, det hade ingen aning om. Det var bara så. Och jag frågade, ska inte du ha aning om de här grejerna? De är mycket äldre än det mesta annat civiliserat som vi känner till. Ja, nej, det där vet jag ingenting om. Okej. Tack för kaffet liksom. Så är det med den saken. Nu är inte han någon själslig gigant och det märks för att han får vara i medierna hela tiden och så fort det är något som ska opinionsbildas kring. Som, ja, snaskigheter med kungahuset och så här. För kungahusen är ju också på väg ur och då måste det finnas en opinionsbildningsmässig grund för det här ska inte bli något, ja, överilat helt enkelt. Och ja, de här demonstrationerna i Tyskland är vad de är. Naturligtvis. Och där finns det många goda viljor, det är helt säkert. Men Tyskland är otroligt förgiftat också. Sen det kalla krigets dagar. Det sitter djupt där, det är inte bara tapeten. Det är inte bara väggarna, det är balkarna där också. Men det är ändå bättre än här i Sverige, för här är det bara. Det finns ingenting annat, det finns ingen fogmassa. Alltså här är det rent. Inom den svenska statsförvaltningen eller Stockholmsbyråkratin. Så enkelt är det bara. Det här kommer här hemma få en massa konstiga uttryck och vi kan ju i alla fall konstatera att när det gäller utbyggnaden av Norvik i Nynäshamn så är det ju då på de tappra miljökämparnas sida finns familjen Wallenberg. Och det är ju tappert som fan. Mm. Utan någon som helst hänsyn taget till att det ligger ett raffinaderi väg i väg också. Där är man inte lika miljökänslig om man uttrycker sig så. Man skyller den första, den här Norvik-historien, det skyller man då på en fastighet som ligger innanför Yxlö då. Vid bron där. På höger sida när man åker ut mot Muskö. Och ja, det är väl vad det är. Helt enkelt. Det är billig teater och ingenting annat. Vi kan ju göra bara som soppar med, ja, Nynäs Petroleum, den har vi ju redovisat en massa gånger och ja, det är ju inte sådär jättemycket. Det här Norvikshamnen, varför det spelar en roll överhuvudtaget? Jo, därför att det kommer bli en inkörsport om det här inte passas ordentligt. Det kommer köras in en massa saker.
Man har så att säga gjort det här förut. 1907 till exempel gjorde man det här. I Kina så beslöt man att då är det förbjudet att köra in opium där överhuvudtaget. Riktigt så bra var det nog inte egentligen, utan det var väl så att somliga eliminerade den här importen av opium, kinesiska importen, för egen förmån så att säga. Och man startade nämligen ett rederi då, Ostasiat, här i Sverige samma år. Och de ekonomiska framgångarna lät inte vänta på sig, som det står i böckerna. Som inte berörde att man förmodligen körde dit någonting också då. Hur som helst så är det ju så att den här Norvikhamnen, den är väldigt avpassad för att vara insynsskyddad, om vi säger så. Och det är ju praktiskt såklart. Och man ska köra dit tomcontainrar också för säkerhets skull. Ja, herregud, som det är. Och ja, man då tycker att frihamnen inte räcker helt enkelt. Och naturligtvis kommer Tullverket att vara inblandat i det här också. Och ja, där har funnits Stockholmsbyråkrater som kontantnalle som så här satte ribban för den verksamheten. Och det blir väl ganska så ja, enkelt att se att det här kommer att bli någonting jävligt dåligt om det här inte hålls under strikt uppsyn helt enkelt. Det är naturligtvis också så att de här Nynäs Petroleum är ju tillverkare av en massa olika produkter. De här produkterna i sin tur används naturligtvis ja, inom Atlas Copco och så vidare, eller ABB och när man behöver specialoljor och så vidare. Så det är sådana grejer som ger synergieffekter hit och dit. Och utan att använda dem så gäller inga försäkringar, för man kontrollerar också försäkringsbolag i de här sammanhangen. Så blir det så att säga inte så mycket konkurrens. Man är inte så pigg på det här med konkurrens, även om man gärna står och skriker annars att den fria konkurrensen ska råda. Men i verkligheten är det ingenting som har med någonting att göra. Whatsoever. Danske Bank hamnar i problem. Det är en jävla massa problem dessutom. Och vi, ja, minns massa saker i de här sammanhangen. Vi minns att det åtalades exil-iranier. Och ja, vi minns att Mossad tog åt sig äran för det här. Och det var ju fint gjort av dem, kan man väl säga. Och vi minns att Mike Pompeo sa att de har jättebra samarbete med Danmark. Vi minns att Donald Trump vill köpa Grönland. Vi minns ja, att en dansk underrättelsetjänstchef blev avstängd, minns vi också. Och det visar sig att den danska underrättelsetjänsten har samarbetat med NSA och ja, tagit massa information om danskar som man inte skulle ha rätt att ta. Och det är naturligtvis jättetråkigt det här. Och det är danska bolaget TDC naturligtvis som är också inblandat i det här och ja, köper hela kärnnätet och utrustning från Ericsson alltså. Återigen, samma jävla nämnare på det här. Det är bara så. Och ingenting annat. Och vi kan ju sitta här i 15 år till, eller jag vill säga, men nästan i alla fall. Och fortfarande kommer inte alla ha förstått det här. Men det räcker med att en rätt liten andel av befolkningen förstår det här, så vippar det här systemet. Det behövs ungefär bara 20%. Noga räknat behövs det 3% först ungefär. Som drar med sig 17%. Sen drar de här 20% med sig resten av 80%. Som går med de som verkar vara lite, som de själva tycker verkar vara lite mer insatta. Det är vad som behövs. Helt enkelt. Och sen får man spinna vidare på det då så att säga. Och se till att det här förs i rätt riktning mot verkligheten helt enkelt för alla. Och det är väl kanske inte sådär jättelångt kvar till att det här bryter ordentligt nu. När de här jävla molnen börjar slunga ut blixtar faktiskt. Och att det då sprängs i Förenade Arabemiraten nu.
när de börjar bygga plattform för gemensamma underrättelsetjänstverksamhet, då blir vi väl kanske inte skitförvånade, om man säger som så. Det var väl en rätt så väntad, ja, en sån här flamma då liksom. Och en rolig grej var att det var en bunkerfest i under Levi Oslo då, Norge. I Norge finns en jävla massa bunkrar. Och de här bunkrarna är tillkomna med benäget bistånd från någonting som heter Svenska Bergsingenjörsföreningen, som i sin tur är ganska hårt kopplad till den tysk-svenska föreningen genom en Herbert Lickfett, Europas farligaste man. Det här är en gubbe som var ordförande i Norsk Hydro och de tillverkade tungt vatten i Ljungaverk och i Rjukan. Det här är någonting som så att säga kommer att komma upp också, helt säkert. Och det är väl inte så där jävla svårt att se att det här med IG Farben är på gång. Och när det här med IG Farben är på gång, så är den tysk-svenska föreningen på gång. Och då kommer Bergsingenjörsföreningen att komma upp. Och under Oslo så finns det en alltså massor med bunkrar. Kanske inte lika mycket som i Stockholm, men det finns i alla fall jättemycket, det är helt säkert. Och i dem finns det fortfarande saker, enligt sådana här pigga människor som jag tycker om att klättra och ha sig i mörker. Men det har väl inte varit någon läge att bedriva något överdrivet letande, som jag har förstått i alla fall. Men i alla fall, nu har ju några skitunga tagit sig ner där och haft motsvarande ravefest då. Sådär. Och som belägg för att det faktiskt är folk där nere och klättrar, alltså. Så enkelt är det bara. Men de här människorna som klättrar ner där och rotar, de är ju oftast inte intresserade av den här typen av frågor som vi behandlar här, va? Men det här kommer att möta just den verkligheten inom kort ändå då. Så. Och det är telekominfrastrukturfrågorna också. Naturligtvis, Oslo har inte varit någonting annat än vad det är. Det är en jävla koloni det med. Och hur som helst, när det gäller telekom då, så kommer lustigt nog Huawei att flytta saker, sina investeringar till Ryssland. Ja. Ja. Och man har ju egentligen ingen användning för flera så stora operatörer inom ett land. Och när Ryssland då fördjupar sina samarbeten med Ericsson, och ändå så flyttar Huawei dit. Chop chop, säger du då. Helt enkelt. När vår fina Adam Schiff säger som han gör, att förmodligen håller ryssarna på och påverkar valet nu. Ja. Då är desperation. Desperationsnivån är alltså rätt så påtaglig. Och det blir inte mycket bättre än att USA-börserna gjorde sin bästa augusti sedan 1984. Det är väldigt drygt så. När som sagt, vi ska inte glömma det här nu, att nu, om vi tar nutiden nu, så får vi ändå komma ihåg att i det här med nutiden nu kommer betraktelsen av vår svenska historia tillsammans, och det etablissemang som har verkat ledande för samhället. Det är ingen liten del i den här självbildsrevisionen som kommer. Det är en stor del. Och familjen Palme inte minst kommer att så att säga vara med i det här. Men nutid hur som helst då, med inte bara rekord på New York-börsen naturligtvis. Det visar sig att EU-parlamentariker är naturligtvis undantagna från karantänsreglerna. Mm. Man tycker att det bör bli ganska tydligt nu vad det här är för någonting, men tydligen räcker det inte så. Och Fredrik Reinfeldt, stridshingsten, han skrider fram i Piaf, skrev vi. Piaf är alltså man står, hästen står och trampar på stället, så han kommer inte så långt. Det var lite av poängen med det uttrycket. Och manen yrfladdrande i vinden kan i alla fall förstå att det har inte med hans hår att göra i vart fall då, sådär. Men icke detta förty, USA riskerar att bli en diktatur, naturligtvis, alltså. Ja, som sagt,
Inga munblöjor för EU-parlamentarikerna och buss på Donald Trump för stridsingsten. Han gnäggar ystet. Till och med Marcus Wallenberg är tvungen att gå ut i Dagens Industri och skrodera om vad han tycker är lämpligt. Det är inte någonting som är lämpligt för någon annan än hans egen plånbok, kan vi säga. Dessutom så behöver vi inte lägga mer energi på det. Och när det gäller då där det här ska så att säga accelereras i USA, som kommer slå in här då över Carl Bildt och allt det här, och Fredrik Reinfeldt också naturligtvis då, och i det här fallet låter som han gör nu, så är det då den här Sullivan då, domaren i appellationsdomstolen, som håller på och krånglar. Och det är uppenbarligen så att det här vävs ihop med vad John Durham håller på med. Så, och därför måste man skjuta på det här ytterligare en tid. Och nu ska man så att säga sätta det här i högsta domstolen för en ytterligare överprövning, om han är tvungen att lägga ner eller lyda justitiedepartementet. Det kan man säga så här, det kan man tycka ganska självklart, men ja, man har alltså dragit den vägen. Och det kan ju vara så också att man behöver ett prejudikat framgent som verkar ledande för att inte tappa tempo. Det kan vara smart att ha ett prejudikat på att det gäller faktiskt. När justitiedepartementet säger åt en domstol att nej, vi drar tillbaka vårt åtal mot den här individen, då är det inte så upp till domstolen att ikläda sig åklagarskruden, domaren alltså. Han ska sitta på den dömande bänken i den. Han blir inte åklagare bara för att han har lust med det, helt enkelt. Och det är möjligt att man behöver det prejudikatet för det som komma skall i övriga rättsprocesser i det här också. Det ska man inte utesluta alls, helt enkelt. Och när Israel glömmer tre Merkava-vagnar, stridsvagnar alltså, helt obevakade sådär, då är det ju som det är, helt enkelt. Man ska väl inte förvåna om det till och med framkommer att någon har stal kommunikations- och ledningsutrustning i någon av vagnarna. Då vet man i alla fall att så pass alltså. Ja, man lämnar inte stridsvagnar på det här sättet, helt enkelt, med sådana delar kvar i. Det är jättedumt gjort alltså. Det ska man veta. Så, och ja, det är långt gånget när en afghansk presidentrådgivare har svensk föräldrapenning, och det i sin tur står i Aftonbladet. Då kan man väl säga så här, då ska man som afghan inte sätta sig på något flygplan till Sverige. Det är nog rätt dumt alltså. Det ska man nog låta bli faktiskt. I Afghanistan så bedriver man narkotikahandel, hör på säga. Opiumvalmo odlas där. Den här smugglas sen ut över Gud och hela världen, inte minst med amerikanska flygvapnets kärror och underrättelsetjänsterna också naturligtvis. Det här påtalas av Sergej Lavrov. Och Sverige har en kontingent kvar där på underrättelsetjänstsidan, såklart, naturligtvis. Ericsson finns där också, såklart. Och man kan väl säga så här att de här tolkar och allt vad det är som befinner sig där, eller ja, så att säga, operativa människor, de skulle ju inte åka till Sverige med sina sinnesfulla bruk då. Man författar ju liksom att det där kan ju bli lite dåligt, va? Men man har i alla fall gjort någon form av manöver där, kom det till vår kännedom då, att man har lyckats få in i de här människorna som kör bussarna till Arlanda, att man, ja, nu de här kan bli rekvirerade. Och det innebär ju då i sin tur att de här människorna ska inte transporteras till Stockholm eller Uppsala, i nordsydlig riktning är det ju inte då, utan det är ju någon form av västlig riktning. Ostlig går ju inte för det ligger vatten då, sådär, utan de ska vara i västlig riktning, eller då blir det väl sannolikt då att man försöker förespegla till nordvästlig riktning, kanske då på Värmlandshållet eller sådär då. Så, men det är ju naturligtvis precis som med den här kärran som blev utsatt för telekrigföring, som skulle från Iran till Ukraina, den ukrainska kärran alltså, som var dessutom var fullastad med folk som hade kopplingar till Sverige oavsett nationalitet, även om det fanns en hel skock med svenska medborgare med på den här, som var en händelse.
Den blev alltså utsatt för telekrigföring och i vilken omfattning och exakt vad, det har man väl inte framkommit. Men utredningen har kommit så långt att det är telekrigföring inblandat i det här i alla fall. Det är störningar helt enkelt, och det är förvrängda bilder eller förvrängda signaler. Och för att inte det ska, så att säga, då måste det finnas någonting planerat ändå, eller någonting som styrker eller skapar förtroende för att de inte kommer bli nedplockade direkt någonstans. Och ja, när PM Nilsson, som är kanske inte Anders Lindberg-klass eller Wolfgang Hansson riktigt, men ja, dugligt dum i huvudet om vi uttrycker oss lite, alltså en moralhaverist som är, när han så lägger sig i då vad polisen gör och inte gör och försöker då få det här till att det är muslimernas fel allting, varför diskuterar inte jag muslimerna till exempel och vad islam innebär? Nej, för det gör jag inte, för att det gör PM Nilsson, och då måste man vara helt jävla dum i huvudet om man inte fattar vad det här handlar om. Så enkelt är det, kort sagt. Det är liksom inte svårare än så. Och om det här har varit teater i 100 år, när det kan inte sluta vara teater den här veckan, det är i alla fall helt säkert. Så det är svaret på den delen alltså. Och som av en händelse då, så bytte man ju då, Telia betalade ju då 10 miljoner för att slippa ut ur Turkiet. Snabba puckar. Naturligtvis så grep man nu här nyss en ISIS-ledare. Det är ju naturligtvis, i Sverige har vi gråvargar och fan och hans mormor. Såklart. Och det är inga, och svenska politiska systemet överhuvudtaget, Miljöpartiet och så vidare, har ju redan haft de här skandalerna med Yasir Khan och Mehmet Kaplan och så vidare. Det är liksom heller inga konstigheter. Men det talar inte politikerna om nu. För det finns ingen djupstat här i Sverige. Det är bara så. Sen kan det visa sig hur mycket som helst att det gör det visst. Vi däremot visar att det finns en japansk by som heter Sweden Hills med röda hus i farligt rött och vita knutar och hela skiten alltså. Ja. Det är makalöst, ta med fan, med Bullerby-syndromet. Och syndrom som sagt, vi börjar där och vi är tillbaka där vi kom ifrån. Vi kan väl säga så här att vi noterar att en Clementine Hambro från bankfamiljen Hambro, sen barns och barnbarns barn till Winston Churchill, var en av de besökare på Epsteins ö. Epsteins kopplingar via Maxwell till Hambro är ju inte så där jättesvåra, om vi säger som så. Det är rakt. Och de satt i Tulehuset där, höll till där. På det spionrika andra, eller under det spionrika andra världskriget. Och så är vi tillbaka igen då vid Tule. Och så håller det på. Det går runt om och om igen. Tills tillräckligt många förstår tillräckligt mycket. Och det här kommer då, det här cirkulerar runt ett antal familjer och ett antal funktioner. Och där kan vi väl säga så här att den här kommunistkulissen som är, riggades då med Sovjetunionen och Nordkorea och Kina och så vidare. Det är ju vad det är, helt enkelt. Och det kommer att framgå med all jävla önskvärd tydlighet, helt säkert. Det finns ingen diskussion. Och det här krypto AG som var då, ja, Boris Hagelin och det här, det är alltså samma jävla Hagelin som sedermera fanns i Sydamerika och var största köttleverantör i Argentina, och det var kidnappningar och fan och hans mormor, och det var en Hagelin där också. Och ja, ni kan googla på den här Dagmar Hagelin, kanske ni kommer ihåg, och det går att sy ihop det där utan några stora problem. Och ja, det är väl som sagt att om krypto AG lurade hela världen då i århundradets underrättelsetjänst kupp, och Ericsson fick tillverka kryptografmaskiner, så kan det ju möjligtvis tänkas att de har tillverkat någon enstaka utan tillverkningsnummer. Kanske. Kanske med bakdörrar på alltså. Det kan ju vara så i alla fall. Och det är så. Och det är ingen diskussion av och för det, om det överhuvudtaget. Och om man dessutom hade kontrollen över telekominfrastrukturen då, så blev det ju inte så där jävla mycket bättre.
för alla andra, och hade man dessutom kontroll över kraftförsörjningen i landet, då var det ju ännu lite sämre. Helt enkelt. Och man hade till och med så mycket inflytande som man fick Siemens att stå ut som dold ägare i det här då. Och man behöver inte vara någon jävla kärnfysiker och se hur ABB och Siemens flöt ihop i till exempel Finspång. Ja. Och de sålde reaktordelar och turbindelar till Iran under sanktionerna från USA. Och så vidare, och så vidare, och så vidare. Det är inte, som sagt, det är inte jättestort det här, och det är inte jättesvårt heller. Vi kommer till Ulf Kristersson, han vill ha Joe Biden till president. Ja, vem hade väntat sig något annat? Det här är ju inte precis det moraliska föredömet inkarnerat, helt enkelt. Och det kommer tillbaka till, mycket kommer komma tillbaka till de här, ja, så här släkten Palmes roll i det här och samband med det här Thulehuset. Återigen, det här Thulehuset kommer att vara viktigt. Och Thulesällskapets roll för nazismens skapande, det är också en sån grej som ni kan ta och kolla upp. Och redan då, när ni ser det, då kommer ni garanterat att tycka, men vad fan, är ingen som säger, nej, det är ju det liksom. Det är just det. Det är vad det är, och det har aldrig varit någonting annat. Och jag lovade någon som skrev här vad man ska ta upp det här med Cypern och Grekland, och det är ju egentligen bara så här att de som motverkar den djupa staten, de motverkar den djupa staten, de som inte gör det, de gör det inte. Och där får man titta lite grann på så här, om man tar när det gäller Grekland som sådant, så att säga, vem är det som har köpt Piraeus hamn? Vilka kinesiska intressen är inblandade här? Det är så, alltså man måste titta på det. Återigen, man måste titta på vilka bolagsintressen och personer som framkommer i de här olika sammanhangen. Det går inte att titta på något annat. Det är det. Ska vi utkräva ansvar någonting för någon, för vad någon har gjort, ja, då måste vi ha någon att, alltså, så, det måste finnas någonting att ta på. Det går inte med rymdödlor, det går inte med religioner som någon som kallar sig för jude och sådana här grejer. Det går inte med sånt, alltså. Det måste finnas ett beteende och det måste finnas en saklig grund i det här. Annars går det inte. Och när det gäller Cypernfrågan då kan man väl säga så här. De här utvinningsföretagen, vilka intressen företräder de? I vilka sammanhang? Vilka personer finns bakom? Och så vidare. Det här gäller inte länder. I sådana här konflikter, särskilt när det gäller energi, då finns det privata intressen inblandade, punkt slut. Och jag menar, inte till någon liten del är de infiltrerade heller. Det är helt säkert. Det är inte svårare än så. Och det går liksom inte att göra den här enkla schablonbilden som vi har levt med eller matats med hur länge som helst. Det går liksom inte att hålla fast vid den längre, för verkligheten medger inte det, det syns för mycket. Och ja, vi kan väl vara rätt så säkra på att det är väl inte, ja, det enda som så att säga kommer att bli eller få ett annat sken kring sig. Alltså det här, vi kommer att, alltså, se nästan allting som vi har vetat är ju fel, alltså. Och det är ju inte så där jätteroligt och konstatera för många, men ja, vad ska vi göra då? Vi kan inte liksom sitta här och vänta på ingenting. Alltså, gör inte någonting åt oss så hamnar vi jättedåligt till, det helt säkert. Alltså. Och ja, våga byta bank. Vi kommer till slutet nu, och det är väl så att säga en värdig final för det här. Ja, Finansinspektionen, våga byta bank. Förhandla ner räntan. Ja. Det var ju tråkigt. Finansinspektionen har som uppdrag att värna den finansiella stabiliteten i landet. Ja, och så lägger man till då, ja, men även att värna konsumenternas villkor. Man, alltså, men, ja, och inte och att, men även. Aha. Ja, men skitsamma då. Fast det är noga med de här bokstäverna, alltså. Men vi skiter den skrivningen så länge sådär. Och ja, och det är ju för att bankerna ska kunna tjäna så mycket som möjligt. Det är ju inget annat, alltså. Den finansiella stabiliteten, det innebär ju att stabilisera bankerna och inte något annat liksom. Och ja, det innebär i
sakligt sätt att nu har bankernas personal fattat att det här är fel, vad de håller på med och så vidare. Och det passar sig ju inte sådär skitbra då att bankerna nu, att bankerna går ut och säger nej men kom in och förhandla om er ränta. Okej, okay. Nu. Men vill inte ni tjäna pengar längre, då undrar jag vad jag vänder ordning, vad är det som har ändrat sig då då? Och, så det går ju inte, då faller systemet direkt, alltså förtroendet för systemet bara borta, så det går ju inte. Och när Finansinspektionen säger då så här, håll koll på din boränta, våga byta bank om du kan få ett bättre erbjudande, inte bara för din egen skull utan för alla bolånetagares, då kan man vara helt säker på att nu är det jävligt tjurigt helt enkelt. Och ja, det ska väl säga, ja, man kan förtydliga det lite och säga så här. För att hålla nere sina räntekostnader är det viktigt att konsumenter lär sig, håller sig informerade om vilka villkor de kan få hos olika långivare och förhandla för att sänka sina räntekostnader. Man kan säga att den ackumulerade räntekostnaden nu tycks vara ett rätt påtagligt problem, eller upplevas som ett påtagligt problem i vart fall, för en del helt enkelt. Och för andra då alltså, agera. Inte bara för din egen skull, utan för alla bolånetagare. Så, ja. Och nu, börja konkurserna så lär du öka, hur man säger som så då. Och om konsumenter i högre utsträckning var beredda att byta bank skulle det sannolikt bidra till att det genomsnittliga, och då lägger vi till det här magiska orden, kostnaden för bolåneräntorna sjönk. Jag vill inte säga det med att man har räntekostnader. De säger bara att den genomsnittliga räntan skulle, ja, sjunka då. Vilket det implicit innebär att räntekostnaderna sjunker. Men ja, det är ju inte så de väljer att uttrycka för bankprosen. Med det så får vi väl, ja, så att säga, tacka för dagens tillställning. Och vi kan väl lägga till då att Vitrysslands utrikesminister och Rysslands utrikesminister säger helt enkelt att det här är jävla skojerifasoner som är Ukraina som pågår i Belarus. Då, eller i Vitryssland säger man i deras sammanhang. Det är här vi börjar säga Belarus och vi slutar säga Belarus. Vi ser Vitryssland fortsättningsvis. Och ja, det är inte så mycket att be för. De säger att det är Majdan-försök, kort sagt. Och det misslyckades. Och ja, det är inte mer än så i den delen. Och Lukashenko tänker låta sin sjöfart gå via den militära basen i Kaliningrad istället då. Det verkar enklare än att ha blanda sig med Baltikum som inte är något litet investorfäste helt enkelt. Det är väl ungefär det som händer, eller har hänt, och det var ju en hel del. Och det här blev ju inte så kort då. Men ja, vi har som sagt en del att ta tag i nu och de här det blir ju lite långt och så, för att det är mycket som måste så att säga tas in helt enkelt. Och de här långa historiska exposéerna hit och dit, det ja tyvärr, det är vad som måste till helt enkelt. Det är där knutpunkten ligger för att förstå hur situationen har kunnat utvecklas fram till den plats där vi nu befinner oss i nuet. Och ja, vi tackar som sagt för ert benägna bistånd och ni är jätteduktiga. Följ YouTube-kanalen, be era vänner, prenumerera på den och så att den sprider sig och växer ännu snabbare. Det går jättebra. Stöd gärna på Swish och Patreon. Och fördjupningarna hittar ni på karlnorberg.se och så hörs vi på fredag, om det inte blir mellanmys imorgon, men det får vi hoppas att vi slipper, eller hur?